kikar vi in OMX30 och det blev 0,37% ner och stängde på 15,41. Ja, jag blir lite rött som jag har pratat om. Nu är jag krutt så det smittar av sig. här nu då, så nu har vi haft 3 dagar rött. Så det är frågan om det blir grönt imorgon. USA visar ju just nu lite grönt, men det är ingen styrka i USA just nu där. Vi kikar in. Nej, jo, vi gör så först. Ja, idag har vi tagit till det här gapet som jag pratade om där. Så den kan vi ta bort där nu. Och ska se härifrån. Det är ifrån cirka 16 punkter. Det är ifrån ja, cirka 20. Ja, det är ju helt snyggt ibland, alltså det är ju nästan 10 där. Ja, frågan är om det är 1, 2, 3, 4, 5 nu då. Och sen går vi ner igen. A, E, C inför fredagen. Men jag nämnde ju lite om 15-20 på fredag. Får vi se om jag får rätt på det. Vi gör så här, vi tar det och... Ja. Kanske har vi en trendkanal neråt nu då. Så. Ja, här ser man. Jag gick upp och sen. Jag bara vänder ner här. Och här ser man ju i den zonen där. Det har varit reaktion. Där. Så inte ner där. Vi ser om vi gör så här. Vi fippar. Därifrån till dit. Om man tittar. En Fibonacci-zon där. Mm. Ja, ibland blir det så fint och så enkelt som det heter. Nu borde hajken ha slagit om här nu. Yes. Mm. Och i 2 dagars rött igen. Ja. Och tar MA20 och nu jobbar vi under MA20, det är lite negativt. Vi får se, jag räknar med en återtest av den här botten nu då och tappa till det där gapet på 15-20. Får vi se om det blir på fredag eller på måndag. Men jag har i alla fall satt en position vid 15-20 där. Så. Sen är det lite speciellt på fredag för mig. Jag ska åka iväg på semester med familjen. Så. Jag kommer inte att ha dator något hela dagen och inte på kvällen heller. Där. Så ni får koll på om det skulle fara ner mot 15-20. Jag har ju satt en automatisk order där. Här alltså 15-20. Man kan ju sätta den på 15-21 så man vet att man blir instoppad för uppgång om man tror på att vi ska upp högre. Men
När vi gick över den toppen här så har vi trendskifte. Och det är ju de gappen har vi tagit, det som var här nu då. Så jag tror på fall att vi ska ner och göra en återtest. Då har han gjort, alltså jag pratar ju om han touchar ju 3 gånger ibland. Det är som han har gjort två, alltså en, två, troligen tre då, men högre botten. Och sen vänder det upp i september, oktober. Men det är vad jag tror. Det som är exempel också här, en, två, tre och det sjunker ner. Så ser man lite också här, en, två, tre och det sjunker ner. Och här var det ju en, två, tre och det drar iväg uppåt. Där ser man också här, det är som en, två, tre. Det här också, en, två, tre. Där. Ja, det kommer in överallt. Så det är, yes. Ja, men vi nöjer oss så får vi se. Skulle USA gå plus nu då borde det bli att imorgon att det blir plus för OMX30. Men jag är lite inne på att det är en A, B och sen C nu då, men det är inget som är 100 alltså så. Så det är frågan om den går upp i, ja, 15:51 någonstans där. Men ja, vi får se. Vi fick ju en träff på gagnhjulet idag på värdet för idag var ju 15:39 men vi gick ner till 15:36 och då var ju det här gapet här. Så inom felmarginal så fick vi in en träff både på datum och priset då. Men det kan också bara betyda också reaktion, alltså att det är en liten paus, att det var ett stöd för idag då. Och det säger inget att vi ska uppåt eller nedåt, utan det säger bara att det kan vara stöd eller motstånd idag. Yes, vi nöjer oss så. Vi hörs imorgon. Hej svejs!